Hej alla legender och välkomna tillbaka till vår kanal. Idag så ska vi reagera på ännu mer rån. Ni älskade ju förra videon, så att jag tänkte, vad fasen gör vi inte ännu mer för? Låter som en bra idé. Dagens like-mål, frågetecken. 5435. Tycker vi kör igång då. Är det här, oj. Vad gör han? Nej men gud. Står han bara där? Han bara... I don't give a shit. Nej! Nej men gud! Men sluta! Jesus! Han var inte rädd om sitt liv, det får man ju också. Nej, vad sjukt! Jädra, vilken dude! Vart är det här någonstans? Det är helt sinnes. Jesus. Ja men slå till honom i ansiktet. Ja men det är bra. Han bara sprang iväg. Var det han där blev på helt... riktigt verkligen? Han blev bara så chockad den där killen. Ja, var det där på riktigt? Det kändes inte som att det... Eller? Jo, det tror jag. Nej men jag menar att gubben är så iskall. Nej, det kanske är på riktigt. Han kanske inte känner att han har något att leva för sig. För han har ingen förlorare. Nej. Ja, men det där var sjukt alltså. Alltså han ger ju no shit. Jävlar, och ser han böjer hans hand där. Ja. Fick han pistolen eller? Jag vet inte om han fick det. Jag tror inte det är i slutändan. Jo, eller? Jag vet inte. Nej, jag tror inte han har pistolen. Och han gick bara så här helt lugnt in också. Vilken legend alltså. Men var han polis eller? Nej, då har han brottat ner. Nej, han var kanske full eller någonting. Dagens legend är Michelle Seba som har varit subscriber till oss i 3 år. Alltså det är jättelänge, så tack för det. Nej! Vad gör de? Nej! Vilken grej! Han kommer inte få ut den där. Det där har de ju gjort med mening. Hur har du tänkt här? Alltså fråga mig inte. Vad gör han nu då? Han försöker bryta upp den där och ta ut kläden. Men alltså kork. Det är ju pinsamt. Hur tänker du? Och så står folk... De har ju gjort den storleken för att de inte ska kunna ta ut. Va? Ja, nej, det där var ju inte genomtänkt alls. Alltså, det, och så sen står han där bara, men alltså, du inser att de ringer polisen nu liksom. Ja, ja, ja. Fan, det är som... Men dra tag i han i handen då eller någonting? Det är McDonalds, slå honom va? Jag tror det är McDonalds. Ja, det är typ Donken eller sånt där. Men slå han på handen, det är bara ta och slå till han med någonting. Han försöker bryta. Har han ens en pistol eller någonting? Jag tror han var en sån mini-kofot eller någonting. Men alltså, herregud, ge upp någon gång då. Och kolla, nu försöker de så här stänga det här fönstret som är där. Nej, det går inte så bra det här för dig. Men mannen, dra! Vad gör du? Alltså, vad håller du på med? Du har redan skämt ut dig själv tillräckligt. Alltså, hoppas du åker dit för att du är så korkad alltså. Herregud. Nej, han borde ju byta karriär. Hur kan man inte typ ha ögonmätt det där bättre? Men alltså hur man tänker från första början, tror man fulla salar att det går att göra så. Självklart så har de ju gjort den rutan så det inte ska gå. Ja, antar jag. Nej, det är så märkligt. Kvart över 12 på torsdagen så slog 2 gärningsmän till mot en värdetransport vid Sparbanken i centrala Norrköping. Minst en av rånarna var beväpnad med en yxa och tilltvingade sig en värdeväska från en värdetransport som höll på att lasta ur vid banken. Flera vittnen berättar om hur en maskerad rånare flydde i full fart med väskan. Gärningsmannen hoppade upp på en motorcykel vid gamla Rådstugugatan, men då gick allting snett som ni ser på den här filmen. Ja men gud! Nej, de började lämna väskan! Nej, kolla! Nej! Nej! Fan vad bra! Alltså! Du som gjorde det där, vilken jäkla legend alltså. Men fatta all den risken och så bara... Ja, vi lämnar väskan där och så tog man... Man kollar bort en sekund, men alltså... Bra gjort! Ja, det är vågat! Legend på hand alltså, jädrar! Men polisen har dragit igång en stor insats i jakten. Polisen har inte uteslutit att händelsen har en koppling till rånet i Åtvidaberg den 24 augusti eller det planerade rånet i Norrköping den 17 augusti. På onsdagen så hölls rättegången mot en 17-åriga pojke. Jädrar, de bara springer in! Åh herregud, vad grejer!
Det var så här det såg ut när två maskerade rånare slog till mot butiken 15 december 2014. Du rök! Nej, men det måste ju vara någon sån här säkerhetssystem. Nej, men som man släcker eld. Ja, du såg en brännsläckare. Ja. Men vad de inte har räknat med är att butikens röklarm utlöses. Åh, nej, det var ett larm! Vad har du aldrig sett innan? Nej, inte jag heller. Fan vad bra. 15 000 kronor. Fan vad bra! Ganska kort efter rånet lyckades polisen gripa en av gärningsmännen. Så de blev gripna också? Alltså, ja, en av gärningsmännen. De fick med sig 15 000, en grip. Alltså gud vad dåligt. Vad säger det här oss? Vi ska inte bli rånare. Ja, men det är ju så ovärt. Det är så ovärt. Och de fick med sig 15 000 och åkte fast. Du kan väl tjäna mer om du jobbar på ett lager. Ja. Och då får du pension också. Alltså, Coop Konsum, Kisa. Jag har ingen aning var det ligger. Är det i Norrköping också kanske? Strax innan midnatt tisdagen den 16 oktober går inbrottslarmet på Coop Konsum i Kisa. På övervakningsfilmen så syns en maskerad man som med kofot byts in genom butikens entrédörr. Utanför står två kumpaner och väntar på att få komma. Jag tror inte det var så lätt att komma in i en sån butik. Bilderna att döma så ser det ut att vara två män och en kvinna. In i butikens kassor lastar de snabbt ner stora mängder cigaretter i gula plastsäckar. Varför gör man så? Alltså, en av tjuvarna öppnar också snuskylen, men han väljer någon anledning att strunta i att stjäla varorna där inne. Men jag är så här, vad är det i ens liv som ska gå så snett? Att man går till Coop och snor cigaretter? Nej, men för att man ska välja den vägen, helt rent generellt. Jag bor i Sverige, där folk kan få hjälp med typ allt, i princip, alltså... I USA kanske det är en sak, för där kan man liksom få, där är man bara körd liksom. Där får man ingen hjälp. Men här kan man få hjälp med allting och ändå så går man den vägen. Vad är det för någonting som gör att man väljer det där? Nej, det är så konstigt. När säckar lämnar först två av tjuvarna butiken med de stulna cigaretterna och viker av åt höger i riktning mot vägen utanför. Strax därefter så flyr den tredje tjuven åt samma håll. Vad gjorde han där inne? Nu hoppas polisen att vittnen som sett filmen ska höra av sig med tips. Det här, jag får för mig att alla så här butiker har ett sånt här jalousi som går ner på kvällen. Har de inte det? Men det kanske är något så här litet område liksom. Man kanske inte... För det känns jätteskumt att du bara ska kunna bända upp de där dörrarna. Men det känns som de flesta affärer har nog det. De flesta affärer har nog som bättre så här. Väl alla är så här litet samhälle liksom. Ja, okej. Nej men gud! Jävlar! Vad aggressiva de känns. Jädrar alltså. Oh shit! Ja men ta det lugnt nu alltså. Pistol och andra... Undrar vad det här är någonstans? Ja, jag vet inte. ...som det finns i butiken. De kommer in till butiken. Ja, ni har haft den där butiken nästan 13 år. Nej men gud! Det händer inte så. Är det pengar eller vad är det? Nej, det är smycken. Det är smycken såklart. Han tvingar dem liksom ta allting ur... Kassaskåpet. Ja, stackaren. Jävlar, ja, de här kommer ju... Nej, de håller på att stänga här nu, kolla. Polisen kommer det gå. Fan vad bra! Få in han. Ja. Men de kommer iväg med mycket alltså. Ja, de rensar ju hela butiken typ. Ja, det där är lite mer än lite cigaretter. När det kommer upp en stor på min hobby. Jag tycker synd om honom. Ja, det är väldigt... Tyvärr. Ja, fan, vad, alltså... Fan vad man förlorar mycket som en butiksägare. Ja, han ser jätteledsen ut, stackare. Ja, men det är hans jobb och det har han lagt ner sitt liv över. Syns hur hänsynslösa rånare kör rakt in genom dörrarna till Hallundas. Skojar, såg du det där eller? Här syns hur hänsynslösa rånare kör rakt in genom dörrarna till Hallundas centrum vid 10:30. Jag har aldrig sett något liknande i mitt liv alltså. Vid 10:30 den 9 mars i år. Herregud, alla bara springer. Man på väg in i centrumet tvingades springa för sitt liv. Åh nej, titta, de bara direkt fattade de vad som hände. Oj! Jävlar. I centrumet använde sedan rånarna bilen som murbräcka för att krossa entrédörren till en låst guldbutik. Nej men gud! Alltså det här är ju det sjukaste jag sett! Nej men ser du det där vapnet eller? Det är värsta... Alltså... Och det är en AK eller? Ja, det där... Kalashnikov. Rånaren riktade flera gånger vapen mot kunder och anställda inne i köpcentrumet. Gud vad läskigt, alltså den där är sjukt. De montrar och tömde den på guldsmycken. En rånare sköt dessutom skarpt in i ett personalutrymme för att skrämma personalen att öppna det låsta kassaskåpet. Men personalen vägrade att göra det. I ett av klippen som filmades av ett vittne till rånet hörs rånaren som är beväpnad med automatkarbin ropa flera gånger till sina kumpaner.
Vad säger han ut? Vann de fyra rånarna springandes genom köpcentrumet till en väntande flyktbil vid centrumets norra utgång med den femte gärningsmannen. Flyktbilen var en svart BMW Kombi 5-serie. Polisen hittade senare BMWn övergiven på en dold grusväg i närheten av ett kolonistugområde på Kärsbyvägen i Norsborg. Det känns ju som att de kunde sin grej. Eller så här, det känns som att de har gjort det där flera gånger. Typ, men inte det där första gången. Nej, det var inte som de här vi såg i första videon. Nej. Det var så roligt. Nej, det var det inte. De hade ju lite mer. Alltså, det pistolen bara. Det var lite riktiga grejer, men snälla. Jag börjar tänka på det där. Det är ändå sjukt vilket försprång de har oftast. De har ju en plan så här, hit ska vi sen och sen, alltså så här. Ja, ja, de har ju planerat ut allting. Ja, det är svårt, alltså det är jävligt svårt. Men sen är det ju fortfarande så här, kan de inte polisen ta typ DNA och massa sådana grejer? Jo, det borde de kunna. Mm. Oh my god! Vad är det med att köra in i grejer? Herregud! Pantbank! Jädrar! Tror du, är det där liksom planerat eller är det bara att vi bara snog den här och så bara kör? Alltså de måste väl ha planerat hur man tar en grävskopa alltså. Jag vet inte. Den kanske bara stod där, jag har ingen aning. Jag tror bara ska ta en bil som är nära typ. Man måste ju planera lite grejer eller? Och kolla vem som hyrde den grävskopan. Svåra. Ringa polis, polis! Polis, polis! Jädrar vad sjukt alltså. Han bara, jag går och kollar lite. Det hade jag också gjort. Jag tror inte de hade gjort mig någonting om jag hade stått där. Genom ställde sig han typ så ljummet så där va? Han står i kläderna. Oh, oh! Hey, han har vapen! Ah! Han bara... Jag hade nog också gjort det där, men jag hade typ stäckt fram handen bara. Hey, vad är det rökgranater? Det måste ju vara... Eller så är det något så här röklarm igen. Nej, jag tror det är röklarm. Det är smoke grenades. Ja, de gör det för att hålla bort folk och för att inte de ska se. Vad sjukt alltså. Vilken jävla, vad kostar en sån undrar jag nu? Nej men jag tänker typ så här. Va? Nej men ser du den där gubben? Vad går där? Vad gör han? Bort! Han bara, här går jag. Kolla där, det är idrottan. Gå förbi. Oh! Nu drog de. De kom undan då alltså? Ja, antagligen. Ej, vad sjukt grejer alltså. Men att köra in mig. En jävla hjullastare grävskopa. Ja. De kör ju, det är no mercy. Nu har det varit en bil och en grävskopa här alltså. Det är lite synd om bilarna. Med offer. De blir utnyttjade. Ja, det är så allt. Det var drygt en timme kvar tills butiken i Kalmar skulle stänga för kvällen. En minut kvar. Kassörskan hjälpte en kund, men helt plötsligt förstördes lugnet. Och här fångar övervakningskameran. Oh my god! Springer in i butiken. Men det är ju typ läskigt såhär också när det är... Vad fart du är, usch! Ja, baseballträ och så att det är rutt gör det ännu läskigare tycker jag. Ja, det tycker jag. Samtidigt som gärningsmannen sträcker sig över disken och plockar pengar ur kassan. Rånaren var maskerad med någon typ av halsduk över ansiktet. Gud, ser du? Hon bara satte sig ner. Jävlar, jag blev typ lite rädd för när han hoppade in. Av en halv minut. Polisen utesluter inte att det är samma person som för ett par veckor sedan gjorde sig skyldig till en liknande kupp i en butik bara ett par kilometer från senaste platsen. Från senaste... Alltså han tar det liksom i, han har tagit det i rutin liksom. Vilket... Är det typ drogmissbrukare därför de gör det? För att de liksom behöver pengar för att köpa droger eller är det liksom att... Jag har nog svårt att säga att det är en drogmissbrukare därför de kan inte vara så snabba. Att de är så här... Kanske på speed från det. Vad vet jag. Vad är det som ska hända i någons liv för att liksom någon ska ta vägen att liksom vara så här brottslig istället? Du där hemma. Det här är Emma. Det var ju rim. Du där hemma, det här är Emma. Va? Eller?